Hej, Sören Johansson, produktchef Volvo Penta Industri på Swecon. Vi kommer att vara med första gången på mässan med våra nya segment Volvo Penta Industrimotorer. Och vi kommer även att ha en motor med oss i montern som ni får klämma och känna på om ni kommer till oss. Så väl mött i vår monter!